Men inte döda. Va? Det var nämnt. Herregud. Hur ska man våga fiska och koka och göra ordning av bollen mer? Det är ju vansinnigt. Vad är locket? Något lock måste jag lägga på. Ja, men nu är de stilla. Vilka jävla typer, va? Ja, men nu... Vilka nervsignaler det finns kvar i, fast huvudena är borta. Alla inälvor. Det är så mycket hemskt aldrig. Ja, godnatt då, abbarslokar.